Jag känner Kjell och jag känner Glenn. Jag känner Åsa, hon är min vän. Och Anna-Lena har jag varit på. Så även om det inte blir vi två, så har vi träffats och vet vad vi har varann. Trots allt, och det känns skönt. Men känner jag mig själv? Ja, det gör jag kanske, men jag är inte säker. Känner jag mig själv? Ja, det gör jag kanske, men jag är inte säker. Jag känner Lisa, hon är dansös.